tillbaka till kanalen. Idag ska det bli solsken och minus 4 grader. Så jag tänkte, ja men jag åker ut idag och se om jag kan fota lite. Och kanske få se några djur. Och sen ska jag laga lite mat. Så ska rulla ut i skogen. Så ses vi sen. Det är väldigt tyst i skogen. Man hör inte ens en fågel här som låter. Ska vi se. Vatten. Idag ska jag göra köttbullar och köttbullar och pasta får det bli. Så då har jag, det här är sån här mjukkonserv. Så då har jag en sån här värmepåse som jag ska lägga ner min matpåse i och fylla en bit med vatten, så kommer den här koka. Så jag gör det. Det är ett värmeelement här i som aktiveras av vattnet och blir varmt. Så jag stoppar ner min matpåse här. Så där. Ska vi se. Tar jag vattnet. Och häller upp till det röda strecket som är. Så. Och så ska jag skynda mig och försluta den här. Men då får den stå där och värmas upp. Så ska jag äta den i bilen sen. För den där kommer göra att vattnet börjar koka i påsen. Man hör det redan. Det blir jätteskönt om händerna. Så nu ska den här stå i någon minut och värmas. Jag skulle ju kunna ställa in den i bilen. Jag tror inte det kokar över direkt. Det är lite varmare i bilen än ute. Thank you.
Skål då. Åh, så gott. Riktigt fint väder och jag har haft tur som har sett fåglar och två älgar. Inte så mycket bilar efter vägarna. Inte så mycket djur på vägarna. Utan det var det ganska lugnt och harmoniskt. Så nu ska jag bara äta och så åka vidare och se vart den här vägen tar vägen. Och sen har jag väl bara börjat bege sig hemåt igen. Och den här maten var från 24 Hour Meals. 400 gram. Jag tycker om de här för att de är mycket mindre än många, många andra såna här färdigrätter. För man orkar inte alltid så här stora påsar eller de som är större. Och det är dumt att köpa och måste slänga. Så därför tyckte jag den här var bra som var lite mindre innehåll och mindre förpackning. Ja, den är varm. Och den ser ut sådär. Pastan var då bra. Köttbullarna. Ganska stora. Ja, det är väldigt matkött i alla fall. Ja, men det här funkar. Men jag hade velat ha mer kryddor. Nu har jag ätit färdigt. Och medan jag satt åt så tyckte jag att jag såg några djur som sprang på andra sidan sjön. Så jag ska ta och kolla med stora kameran. Ja, det var det där. Jag har kollat på en karta och såg nu att vägen tar slut här framme. Så jag vänder och börjar åka hemåt för det är lite kallt. Ja, så ses vi nästa. Hej då!